Då har jag den stora äran att få hälsa Centerpartiets fantastiska partiledare Annie Lööf välkommen. Så välkommen upp. Sätter man på den här? Nej, den fungerar. Vad bra. Tack så jättemycket för detta. Under de senaste veckan och de senaste månaderna så har ju värderingar om feminism, jämställdhet och jämlikhet varit väldigt aktuella. Hur man hälsar, hur man ska bada och hur man ska hantera och vara på en utomhuskonsert till exempel. Och det här är otroligt viktigt att i dessa tider stå upp för att män och kvinnor, tjejer och killar ska behandlas på samma sätt. Det här är ett viktigt forum för detta, att utveckla jämställdhetspolitiken och att ta nya positioner för att driva jämställdhetsarbetet framåt. Det känns riktigt bra att få vara här för att besöka er. Ni är ju Sveriges största kvinnoförbund. Och ska det hända någonstans så ska det ju hända i det här förbundet att man tar steg framåt. Det är kul att vara här. Många av er kanske har varit här uppe och sett publiken så att säga. Eller ni som sitter här. Men det är en fantastisk känsla att stå här och se så mycket kraft och så mycket kompetens. Ni gör skillnad. Ni krossar glastak. Ni banar vägen för andra. Precis som Centerkvinnor har gjort i decennier. Sen har ni ju dessutom stämma och jag har hört att ni ligger lite efter. Det är så det ska vara. Och det här är ju, vi som är lite nörda på det här med politik, vi tycker ju att det här med partistämmor, förbundsstämmor och debatter är bland det roligaste som finns. Så jag är lite avis på att ni är mitt uppe i detta. Imorgon kommer ni att åka hem med många skratt förhoppningsvis. Många nya beslut, många nya upplevelser som jag hoppas blir ett minne för livet. Ni ska ju också komma ihåg, tycker jag, under den här diskussionen och den här debatten och besluten att ni är Sveriges största kvinnoförbund. Och det förpliktigar. Det förpliktigar att ni utvecklar politiken för feminism, för jämställdhet, för jämlikhet. Det förpliktigar att ni drar partiet framför er i de här frågorna så att ni kan leva upp till det som ni faktiskt är, nämligen Sveriges största maktfaktor för jämställdhetsfrågor. Nu har jag ju varit tillbaka på jobbet i ungefär en månad och som alla sa till mig från början så gick föräldraledigheten väldigt snabbt. Jag har haft en fantastisk tid med min dotter Esther, men det är också väldigt kul att vara tillbaka på jobbet. Och nu ska jag försöka få den där härliga mixen av sömlösa nätter och intensiva jobbdagar och grötsprut på kavajslaget som jag fick i morse. Jag bytte kavaj kan jag säga. Men det känns väldigt kul att vara tillbaka. Det känns oerhört inspirerande att se att det sker så mycket både i våra syskonorganisationer, i partiet men också i samhället i stort. För det finns oerhört mycket att ta tag i nu. Men när man har varit lite som jag nu i 7 månader ungefär vid sidan om. Och fått följa och fått se hur samhället utvecklas eller inte utvecklas. Så leder det till en hel del funderingar. Jag har ju haft förmånen att få inte göra intervjuer var 50 minut utan faktiskt få sitta ner och dra analyser och kunna följa viktiga skeden i svensk politik. Och man kommer till insikt om en hel del saker. Förutom det uppenbara att vi har fel regering så är det också tydligt att många av våra ledande politiker, i det här fallet då socialdemokrater och miljöpartister som sitter i regeringen, inte tar ansvar. De visar inte på en verklig handlingskraft åt vilket håll Sverige ska gå. Helst så gömmer man sig bakom myndighetsperson eller system. Jag vet inte hur många gånger
som man har hört att nej, men vi lägger inte fram det här för Migrationsverket har inte sagt att man behöver det. Eller vi gör inte detta för polisen har ännu inte begärt att det här ska ske. Och då tar man inte politiskt ansvar, man visar inte politisk handlingskraft. Särskilt i den här tiden då det behövs visas politisk handlingskraft i hur vi ska ta hand om alla de flyktingar som kommer till vårt land. Hur mottagandet ska bli mycket bättre, i hur kostnaderna ska minska samtidigt som mottagandet ska ha hög kvalitet. Hur vi ska se till att integrationen ska bli bättre så att man både lär sig språk och kommer i bostad och kommer snabbare i arbete. Hur vi ska skapa fler jobb. Och det är ganska mycket som har gjort mig frustrerad där hemma i soffan när man har suttit och ammat. Och då hinner man med en hel del kan jag säga när man har en lång ätare till dotter. Men det som också, förutom den här frustrationen som har skapats i sista halvåret hos mig, så har det också varit väldigt tydligt att jämställdhetsfrågan har glidit undan. Jag har glidit undan det mediala fokuset och den mediala debatten. Kom ni ihåg sist ni såg en debatt om jämställdhet? Det var ganska länge sedan. Och därför ska jag erkänna en sak som jag har kommit underfund med nu när jag har varit ledig. Jag saknar Gudrun Schyman lite. Och hon såg faktiskt till att vi under både EU-val och förra valet till riksdagen att alla partier behövde förhålla sig till jämställdhetsfrågan. Och det blev debatt. Och jag uppskattar Gudrun oerhört mycket för den kamp hon har för jämställdhet. Sen hennes lösningar kan man ju säga ganska mycket om och där skiljer vi oss åt oerhört mycket. Men hennes förmåga att hela tiden lyfta upp dessa frågor in i det mediala finrummet är viktigt. Och det är någonting som jag saknar nu, för den här frågan finns inte på den nationella politiska eller mediala dagordningen. Så att det är ju en fråga som är väldigt närvarande för oss varje dag. För väldigt många kvinnor och män ska jag säga så är det här en fråga man diskuterar hemma i stort och smått. Och det är synd och skam att den här, och det är precis samma sak med landsbygdsfrågan, att de inte får större plats i de nationella forumen för att kunna diskuteras. Idag har vi ju en regering som kallar sig för feministisk. Och när man behöver säga vad man är så bör man alltid vara lite konfunderad. Och så är det även i det här fallet. Man använder ett begrepp som väldigt många har olika definitioner på för det första. Men man använder ett begrepp för att ha det som ett sorts alibi för att man sen inte behöver göra någonting. I varje fall så framstår det som den strategin när man ser på helheten. Och det som är synd i det här fallet det är ju att när man säger att man är en feministisk regering så ska man ju faktiskt leva upp till en hel del och det gör man inte idag. Ofta så blir det symbolfrågor som man driver. Oftast blir det ganska mycket snack och lite verkstad. Och de jämställdhetsreformer så här, inom citationstecken som man har gjort de här 1,5 åren är ju inte jämställdhetsreform i praktiken. Man har sagt att man vill rädda kvinnor från utsatthet och fattigdom och därför så vill man försämra rutavdraget. Man säger ju inte försämra, men man säger förändra och ta bort det. Man vill slopa det. Det det gör när man försämrar rutavdraget är att det skapar färre jobb till kvinnor, framförallt lågutbildade och sådana som kommer från andra länder. Det gör också att investeringstakten i den här branschen som jämfört med andra branscher har väldigt många kvinnor som företagare, att den stannar av. Och det är allt annat än feministiskt och jämställdhetspolitiskt. Man föreslår skattehöjningar. Och vem drabbar det? Ja, det drabbar ju kvinnor och män, ska jag säga. För att man får mindre pengar i plånboken och man ska betala in mer pengar till statskassan. Man hotar valfriheten i välfärden. Det drabbar ju många av oss för att inte kunna välja, så att säga. Men ser man det utifrån ett kvinnoperspektiv så är det också där en kvinnodominerad sektor inom välfärden där många arbetar. De får färre arbetsgivare i så fall att välja mellan och också sämre möjligheter att få upp sin lön. Så det är också ett märkligt sätt att säga att man är en feministisk regering. Och sen vet ni min ingång i en lagstiftad kvotering till börsbolagsstyrelse. Jag tycker att det är en ren och skär symbolfråga. Och det kommer inte leda till verklig jämställdhet i vardagen för kvinnor. Det finns ungefär 1 miljon företag i Sverige idag.
kvoteringstvång för börsbolagsstyrelse omfattar ungefär 250 bolag. Och då förstår ni hur liten effekt det kommer ha på det totala arbetet för jämställdhet inom näringslivet. Men det här har ju blivit en kappa för regeringen. Ett begrepp, ett alibi för att inte behöva göra någonting. Fina ord utan verkstad. Och nu ska jag komma över till det som är det centrala. Nämligen att så skulle inte en centerkvinna agera. För centerkvinnor, för den delen får jag väl säga också eftersom jag är centerpartist och centerpartist. Så vill vi nå resultat. Vi vill nå verklig förändring. Det är ju ett arv som har varit viktigt för oss centerkvinnor och centerpartister under decennier. Det är ett arv som förpliktigar, men det är inte ett arv som tynger våra axlar. För vi vet att det är det som leder till skillnad. Och det är det här vi behöver arbeta med. Vad är det för jämställdhetspolitik som leder till verklig skillnad i vardagen hos många kvinnor, flickor och tjejer runt om i landet? Att argumentera, att komma med skarpa förslag som leder till skillnad och att knuffa Centerpartiet och andra partier i rätt riktning. Ni ska ju ligga steget före Centerpartiet i såna här frågor och släpa oss efter oss. Eller efter er ska jag säga. Och det är det som är poängen med syskonorganisationen mångt och mycket. Ungdomsförbundet gör det, Centerstudenter gör det och Centerkvinnorna ska också göra det. Dra Centerpartiet framför sig i olika frågor kring jämställdhet. Det tycker jag är en jätteviktig uppgift för er framåt. Jag tog upp det lite inledningsvis men kommer fördjupa mig lite i det. För att ibland får man en sån här reality check. Alltså ett tillfälle då man inser att man har en bit kvar. Att mycket fortfarande är som det alltid har varit. För en tid sedan så uppdagades det att många tjejer blivit tafsade på under festivalen We Are Stockholm. Övergrepp som tystades ner trots att beteendet är helt oacceptabelt. Det är oacceptabelt men tyvärr är det inget nytt. På många uteställen och på många skolor runt om i landet är detta ett faktum. Så var det när jag var yngre och så är det tyvärr fortfarande. Jag har hört en 14-årig tjej resonerar så här, citat: klart killarna tafsar på rasterna. Det är ju värre om de inte gör det. Man vill ju att de ska ta på en, annars är man inte populär. Och när jag hör sånt så skär det i hjärtat samtidigt som jag blir riktigt förbannad. Och egentligen så vill jag bara stå här och skrika rakt ut. Hur kan det bli så här? Hur kan man känna så? Hur kan man ha ett samhälle som accepterar att det kan vara på det här sättet? Och att man behöver tillåta att någon ska ta på ens kropp för att man ska känna sig bekräftad. Och det här handlar om attityder. Det handlar om vad som är rätt och fel. Och här har vi i vuxenvärlden ett oerhört viktig uppgift för våra barn, både tjejer och killar. Barn och, både pojkar och flickor, att uppfostra i vad som är jämställdhet, vad som är rätt och fel. Alla killar tafsar inte på det här sättet. Alla tjejer blir inte utsatta på det här sättet. Men att någon blir det är allt för många. Och därför så är det en jätteviktig uppgift också för oss som sitter här inne, att peka vad som är rätt eller fel. Det här är inte en fråga om att man kanske i första hand ska driva någon lagstiftning och skriva en riksdagsmotion eller lägga en motion i kommunfullmäktige, utan det här är en minst lika viktig jämställdhetsfråga där man lyfter upp vad som är fel och vad som måste förändras. På samma sätt är det när det var en diskussion här för ett halvår sedan om att man skulle dela upp bassänger i simhallen i tjejbassänger och killbassänger. Vad är det för trams? De som ska portas ifrån simhallar är ju de som inte sköter sig. Förövarna, de som angriper, de som ger sig på oskyldiga människor. Inte ska väl de som använder simhallen få gå på tjejtider och killtider olika. Alltså, där behöver vi också sätta ner foten och markera vad som är rätt eller fel. Nu vill jag inte bara måla världen i mörka färger, för det händer också en hel del på jämställdhetsområdet som har ljusglimtar.
Fler kvinnor tar plats i styrelserum, fler kvinnor blir vd:ar, fler kvinnor väljer att starta företag, även om med den här regeringen så har det minskat lite. Men jag hoppas att det här bara är en tillfällig paus och svacka och att det kommer återigen sen när vi byter regering. Vi kan också se på den politiska scenen något oerhört häftigt, nämligen att vi är 3 alliansledare som är kvinnor. Och det kommer ha stor betydelse, tror jag, i nästa valrörelse. Där man inte står själv som kvinna och partiledare, utan där det är många kvinnor på scenen. Det kommer också innebära, kanske inte per automatik, att jämställdhetsfrågan lyfts, för den är viktig både för män och kvinnor. Men det är viktigt att kunna visa att både män och kvinnor har lika chans till inflytande och maktpositioner. Vi tar steg framåt. Inte alltid stora. Sakta blir uttaget av föräldradagar och vabbdagar. Lite mer jämställt, men det går ju i snigelfart, får man väl ändå konstatera. Men det finns i alla fall en riktning framåt när man diskuterar dessa frågor vad gäller attityder och vad gäller ökad jämställdhet på egna villkor, där vi som personer själva får bestämma hur det ska se ut. Och någon som verkligen har gjort något fantastiskt för att bana vägen för kvinnor att ta plats, det var Karin Söder. När hon för en tid sedan gick bort, strax innan jul, så lämnade hon ett stort tomrum, inte bara hos sin familj såklart, utan även för många av oss andra, där hon har betytt väldigt mycket, både för att hon var en pionjär, en stark ledare, men också första kvinnan på en rad olika poster. Jag hade förmånen att träffa henne exakt en månad innan hon somnade in. Så hemma hos mig i mitt vardagsrum så finns det ett foto på 3 starka kvinnor, om jag får säga det själv. Nämligen på Karin Söder, mig själv och min dotter Ester. Och hon är väldigt stark, ska jag säga. Och det är en jättefin bild. Karin är såklart märkt av ålderns höst. Och hon mådde inte så bra på sista tiden. Så därför har jag valt att inte lägga upp bilden och göra den offentlig. Men hon sitter och hon ler och hon har glimten i ögat och hon sitter och håller Esters lilla hand och ser väldigt glad ut. Och det där är en fin bild och den betyder ännu mer för mig nu än vad den gjorde när den togs. För att Karin har betytt så ofantligt mycket för många av oss som är här. Och hon kommer förhoppningsvis betyda mycket för kvinnor som kommer efter oss trots att hon nu har gått bort. Gång på gång så var Karin Söder första kvinnan på olika poster högt upp i den politiska sfären. Men hon var faktiskt också mycket mer än så. Hon var inte bara första kvinnan, utan med det ledarskap som hon hade så var hon också pionjär på ett helt annat sätt i hur man driver politik. Det var ju inte helt självklart att hon, som efter så många år av socialdemokratiskt maktövertagande, när Torbjörn Fälldin blev statsminister, att posten som utrikesminister skulle gå till en centerpartist, det var ju, hör och häpna, lite förvånande hos många. Och att den dessutom då skulle gå till den första kvinnan någonsin var också någonting som väckte huvudbry. Och där vågade hon kliva in med en självklar auktoritet och ta just plats. Hon utkämpade ganska många strider internt i partiet, internt i centerkvinnorna, ska jag säga också. Men hon gick segrande ur dessa och kände ett enormt stöd, sa hon när vi träffades, både från hela centerrörelsen. Hon kämpade ju för de saker som är viktiga för centerkvinnorna än idag. Solidariteten med världens fattiga, med utsatta, engagemanget för fred, för det nordiska samarbetet som var viktigt för Karin, internationell solidaritet som är väldigt tydlig grön tråd i centerkvinnorna idag. Och hon var centerkvinna, det vet ju ni för ni sitter här, men hon var centerkvinna i hela sin politiska gärning, även om hon var partiledare för partiet. Och det tycker jag är lite häftigt faktiskt. Karin, hon är ett bra exempel på att vi har en hisnande historia med starka ledare och starka kvinnor. Vi har många namn som skulle kunna förtjänas att lyftas fram både på lokal nivå och på nationell nivå. För att i centerkvinnorna så finns det en tradition av att fostra unga såväl som äldre att våga ta plats. Och ta plats, inte bara för den skull utan också för att de politiska idéerna
förtjänar att ta plats och synas. Och det är en handlingskraft, tycker jag, som går som en röd tråd genom centerkvinnornas historia. Och på det sättet också hela centerrörelsens historia. Jag får ofta frågan, hur kommer det sig att Centerpartiet är så unika att ni har tre kvinnor som har varit partiledare i Centerpartiets historia? För det är unikt. Och det är centerkvinnornas förtjänst. För hos oss var det aldrig någon fråga när Maud eller när jag skulle bli partiledare att det var läge att ha en kvinna på posten. Det var inte så man resonerade, utan det var en icke-fråga om Anders var en man och jag var en kvinna. Och istället så lyfter man fram den kompetens och den styrka som respektive kandidat hade i detta. Och det är en styrka som har gjort som inte har kommit av sig själv, utan det handlar om hur vi ser på varandra i centerrörelsen och alltid har fostrat starka ledare. För det behövs en politisk kraft som både ser till att män och kvinnor får lika möjlighet till makt och inflytande, för män och kvinnor att få lika lön, jämlik vård, modern föräldraförsäkring, internationell rättvisa, som knuffar andra etablerade organisationer, för den skull Centerpartiet, i rätt riktning, och som lämnar avtryck. Och någon som har lämnat ett tydligt avtryck är ju er avgående ordförande Gunilla Hjelm. Och jag tänkte därför ta tillfället i akt att tacka Gunilla för allt hon har gjort och välkomna dig upp på scen. Gunilla. Jag vill stå här. Ja, och i eftermiddag så, eller ja, det vet man ju inte hur debatten drar ut på tiden nu, men någon gång under den här förbundsstämman så står ni ju inför ett spännande val med en ny styrelse och en ny ordförande och som ska ta över stafettpinnen. Och det blir då ett nytt kapitel som tar vid och ett annat som avslutas. Och jag skulle då vilja rikta ett varmt tack till dig, Gunilla. Ett innerligt tack för vad du har gjort som ordförande för Centerkvinnorna under dessa år som du har lett det här förbundet. Du har tagit debatten, du har flyttat fram positionerna, alltid med internationell solidaritet och kvinnors rättigheter i centrum. Och jag och Gunilla, vi har känt varandra i ungefär 15 år. Och då var hon lokalpolitiker i Vetlanda och jag var ombudsman hemma i Jönköpings län. Och jag tror inte att någon av oss trodde att vi några år senare skulle vara partiledare respektive ordförande i Centerkvinnorna. Men så har det ju faktiskt varit. Jag har förmånen att inte bara på hemmaplan jobba med Gunilla, utan också som ledamot i partistyrelsen givetvis träffa Gunilla mycket under de här åren. Gunilla är ju en trygg och jordnära person. En person som har fötterna stabilt förankrade i myllan. Och i det här fallet då den småländska myllan på höglandet. Hon är rakryggad. Du är lojal. Och det är egenskaper som är oerhört viktiga när politiska ledare ska samtala, diskutera och komma överens. Och det behövs mer sådana politiker som är värderingsstyrda i svensk politik idag. Jag har verkligen uppskattat din erfarenhet och kompetens, inte bara som ordförande för Centerkvinnorna utan också din kommunala bakgrund. Du har varit kommunalråd i Vetlanda under några år och ledamot då i partistyrelsen. Och i våra diskussioner som vi har haft har du alltid varit mån om att komma in och föra diskussionen framåt och lyfta in frågor som har varit viktiga för Centerkvinnorna. En viktig egenskap som politisk ledare, det är ju att kunna se och lyfta andra. Det är inte så många som har den förmågan, men det är en oerhört viktig del att vara ledare. Och där har du varit ett sant föredöme. Du har anordnat maktdagar där kvinnor får inspiration och stöd för att våga ta plats och kunna ta sig an politiska uppdrag. Liksom fyra nyanser av grönt som ni har anordnat, en serie utbildningar som ni känner väl till och nätverk som ett stöd för att rusta kvinnor inför valen är ju ett annat tydligt exempel. Och det här är viktiga saker för internt för att se till att vi får fler Karin Söders i framtiden. Efter en lång politisk gärning, som jag hoppas inte är slut än, så är det rätt svårt att lyfta fram exakt vilka saker man ska lyfta i ett sånt här tacktal. Men jag kan skönja att det finns ändå vissa frågor som ligger dig allra närmast hjärtat. Vi tar exempelvis kvinnors företagande, inte bara i Sverige utan också i andra länder. I Kenya och Namibia så har dina projekt satt avtryck. Kvinnorna där har med hjälp av er centerkvinnor
startat upp verksamheter och fått en egen försörjning. Internationell solidaritet och att lyfta människor från verklig utsatthet är någonting som du verkligen brinner för och har arbetat med som ordförande i Centerkvinnorna. Du har också varit drivande i ett gediget utredningsarbete om att få fram en modernare föräldraförsäkring som också Centerpartiet köpte. Du har tagit strid för jämställda pensioner. Du har tagit strid för att få upp frågan om mäns våld mot kvinnor mycket högre på den politiska dagordningen. Och miljö- och klimatfrågor har också lyfts fram av dig på ett väldigt tydligt sätt. Du är inte rädd för att ta debatten, det vet vi som sitter med dig i partistyrelsen. Och ditt driv och ditt engagemang lyser om dig när du pratar i mötesrummet. Jag tänker till exempel på den gången då du gick emot Socialstyrelsens förslag om ökade abortregister. Som skulle vara ett stort intrång i redan utsatta kvinnors personliga integritet. Där stod du och Centerkvinnorna upp och ni stod fast. En annan lite rolig detalj så här när man ska tacka en avgående ordförande, det är faktiskt att jag och Gunilla, hur mycket vi än ogillade, ändå kanske säga att vi var cover girls på ett omslag. Och det var ju inte vilket omslag som helst, utan det var ju vår, er egen tidning, Hända. Vi var ju, ni kom ihåg det, vita kläder. Nu kanske det inte var för våra poser just, men det var faktiskt så att den tidningen var nominerad till Svenska Designpriset. Vi vann ju inte, men tidningen blev ju faktiskt en succé. Och det är också en viktig del i det att sprida Centerkvinnornas arbete. Hända är ju en fantastisk verktyg i just detta. Du har helt enkelt, Gunilla, varit outtröttlig i din kamp både på lokal och internationell nivå för ökad jämställdhet. Du har opinionsbildat i viktiga frågor i debattartiklar, i hearings, i riksdagen, i seminarier som har gagnat både Centerkvinnorna och Centerpartiet oerhört mycket. Och det är viktigt att ha just det som jag kommit tillbaka till tidigare som en blåslampa på partiet. Vi kommer sakna dig, men slutet på en era är ju alltid början på något nytt. Och det är det som är så spännande med den här helgen. Där man står och blickar tillbaka på någonting framgångsrikt och sen så ska man blicka framåt på något lika framgångsrikt som kommer därefter. Och det som känns så oerhört kul tycker jag, det är ett styrkebevis som vi ser nu att så många väljer att kandidera till styrelsen. Jag vet att ni kommer ha en diskussion i eftermiddag, men det är ett styrkebevis för att vi har mycket kompetens i Centerkvinnorna och som har stärkts under de här åren där man många är villiga att ta plats och också vill ta ansvar. Nu kommer jag se fram emot att följa dig i dina nya utmaningar. Och jag ska passa på innan jag kliver ner från scenen och önska också den som tar över stafettpinnen efter dig lycka till framåt. Men med detta så vill jag tacka dig och önska dig all lycka framåt. Det här är en Anniskål heter den faktiskt. Så att ett stort tack Gunilla för allt du har gjort. Tack så mycket Annie. Det är ju sådär, man blir ju, vet ni, det är svårt att ta emot en massa sådana här fina ord. Vi borde lära oss det lite mer faktiskt. Det känns i hjärtat. Tack så hemskt mycket. Det är ju alltid det där, vad ska man göra sen? Och det är säkert många av er som är väldigt nyfikna på det. Så att om ni nu inte säger något till någon... Det är väl bra. Ja. Så är det ju så att jag för ett år sedan så startade jag ett företag. Och jag har haft 3 verifikationer det här året. Så att det var ett ganska enkelt bokslut kan jag säga.
För jag hade väl någonstans i min värld så tänkte jag sådär att ja, men det, jag kan börja lite smått vid sidan av. Men det insåg jag ju rätt snart att det går inte, utan man måste gå in med hull och hår och med fullt hjärta i det. Så jag kommer att driva mitt företag för fullt nu ett tag framöver. Och det var som någon sa till mig att nu måste du köra. Antingen tills det tar stopp eller tills det lyfter. Och vi tror det kommer att lyfta. Och det handlar om återvinning. Och det handlar om miljö och det handlar om socialt deltagande. Så det ska bli spännande att få köra det stenhårt ett tag framöver. Och ja, så småningom så får ni väl se lite resultat också, hoppas jag. Tack så hemskt mycket, Annie. Det har varit jätteroligt. Både att få vara ordförande för Sveriges största kvinnoförbund. Att få kunna driva på i en riktning mot ett mer feministiskt parti. Och precis som Annie säger så har jag inte alltid hållit med partiet. Och det är väl precis så som det ska vara. Men jag känner att vi har jobbat tillsammans på ett respektfullt sätt. Och för mig är det oerhört viktigt att man kan ha olika uppfattningar. Men man måste göra debatten och sköta den på ett snyggt sätt. Och man måste göra det med respekt för varandra. Och kan vi göra det, och kan vi göra det på ett smart sätt och ett bra sätt, så kommer vi att kunna göra väldigt, väldigt mycket framöver. Och ja, nu vet vi ju inte än vem som kommer att bli ny ordförande för Centerkvinnorna. Men den personen kommer säkert att driva på minst lika hårt som jag har gjort gentemot partiet. Det var någon som sa att vara en nål i ändan på partiet. Så det kommer att vara många häftstift på de stolarna. Tack så hemskt mycket. Och som ni förstår så får Annie det här med internationellt. Så hon får ett sykit som är då en gåva som ska hjälpa till i de här symaskinsprojekten som vi har.